Den kända sångaren Marie Nilsson Lind är död. Hon blev 62 år gammal. Hon var mest känd för att vara en del av gruppen Einbusk tillsammans med bland annat sin lilla syster Josefin Nilsson som gick bort 2016. Det är en stor och oändlig sorg och jag saknar henne så mycket, skriver hennes andra syster Hanna Hermansson till tidningen Hela Gotland. Med oss har vi nu Aftonbladets Jan-Olof Andersson. Jan-Olof, hur reagerar du på det här beskedet? Ja, det är en stor chock givetvis. Jag gjorde en telefonintervju med henne för någon gång i slutet november, början december. Från Einbusk skulle då göra comeback som Einbusk gånger tre och göra en kortare kyrkoturné som de gjorde sen. Och då lät hon ju väldigt hoppfull om det och sådär. Och sen gick ju då, fast då berättade hon för mig att hennes make Magnus Nilsson, som ju, han var ju känd för att han spelat med Aston Reimers Rivaler och Perssons Pack och även spelade med Einbusk, det var ju så de träffades, att han var ganska svårt sjuk. Och jag kände ju honom lite grann, vi gick på journalisthögskolan tillsammans för många år sedan. Och han gick ju bort sen för bara, ja det är ju mindre än två veckor sedan tror jag. Mm. Och för de som inte vet, vem var Marie Nilsson Lind? Ja, men hon var ju den drivande kraften i Einbusk. Hon spelade piano och sjöng, även om det blev Josefin, lilla systern, som blev den stora stjärnan kan man säga, för hon sjöng de flesta låtarna. Och, men Marie skrev ju många av låtarna. Några av dem tillsammans med Benny Andersson och han skrev några själv åt dem också. Mm. Ja, precis som du säger, hon har varit med och skrivit flera kända låtar. Vad har hon betytt för musiksverige i stort? Ja, framförallt skulle jag säga att hon betytt mycket för att sätta Gotland på kartan. Ja, musiksverige också kan man ju säga, med hennes själfulla sånger om relationer och så. Men jag träffade henne för en längre intervju för 5 år sedan ungefär, där jag var i Visby och även såg den föreställning hon gjorde då som hette Mina drömmars land, en show om mi och di. Som var både en slags hyllning till den bortgångna systern Josefin som hade dött 2 år tidigare. Men också om att leva på Gotland och landsbygden i sig kan man säga. Som var en väldigt fin show som jag gärna hade sett att den nått ut mer än utanför Gotland. Mm. Hur skulle du summera hennes karriär? Vad har hon gjort under alla dessa år? Ja, men hon har skrivit de här många fantastiska sånger åt sin grupp. Men hon höll ju också väldigt roliga monologer. Roliga monologer med lite svärta i kan man ju säga. För hon hade ju inte ett helt enkelt liv. Hon berättade i den här intervjun jag gjorde för 5 år sedan. Och den gjordes då ett par år innan hon kom med sin väldigt bra och starka bok som handlade om henne själv och systern Josefin, om att hon legat på psyket och mått dåligt och sådär. Det var en människa med många bottnar. Mm. Vad har hon haft för sig de här senare åren i livet? Ja, tyvärr verkar det som om hon mått ganska dåligt efter systerns död. Men jag vet inte om hon gjorde den här showen då som jag berättade om som jag såg i Visby, men sen vet jag inte om hon har skrivit så mycket nytt efter det egentligen. För jag var inte och såg den här kyrkoturnén som Einbusk gånger tre gjorde, men det tror jag var en hel del gammalt material plus en del julsånger tror jag. Mm. Det kanske är många som också såg henne för första gången i Så mycket bättre för några år sedan, eller hur? Absolut, och då var hon ju med och representerade Einbusk Singers. Och det gjorde hon ju väldigt bra. Och då fick vi ju prov på de här monologerna och sångerna som hon gjorde väldigt bra. Mm.
Stort tack för det, Jan-Olof Andersson. Där alltså, ja, det är alltså den kända sångaren i Ainebusk, Marie Nilsson Lind, som har gått bort. Och hon blev 62 år gammal. Mer om detta och mycket annat såklart hittar ni på aftonbladet.se. Så länge tackar vi för oss.